Frittleif og Lampan om tid vinner 2-1 av HB ut der. Hvordan er det nøkter vi til utslutet? Ja, det blir väl nøkter vi. Ja. Ja, det är så dattla och det lukkast det bättre. Hva var måneden av Lenon i det? Ja, vi får fyra lager är kanske inte månader, vi får 2 mål och Ola gammal och så vill jag ta ner till att satsa och så hade han inte lite av det att varje dag och det behövs inte press här men det är bättre såklart att hålla det. Er det noe særlig om man vinner av HB som ligger nummer 8? Ja, nu var jag på att ankortøg och stäcka i hapet för att jag skulle få förlängt då. Så det är något särskilt, ja, det är det. Vi ligger på ett 8 för tag och hålla tröst in istället för att ta kanske för att tro i långt vecka, så det är väldigt viktigt. Hvordan ser det annars nøkter vi gångna til Tjatikken og i år her til? Ja, vi är väl nökter till alltid, det kunde vi vara. Själva det är alltid okkur som man inte nökter vi, men som allt så är vi väldigt nökter alltid.